Den här gången när jag gjorde det så upptäckte jag någonting väldigt tråkigt. Alltså det är någon som har haft sönder någonting på toaletten. Men det spelar inte så stor roll vad det är. Men... Akta er! Det händer ju inget. Nästa år får någon att ta barnbarnen och sköta alltihop. Jag vet inte, vi är ett litet familjeföretag. Alltså. Mm. Vi liksom blir personligt drabbade när någonting sånt här händer. Ja, det är synd om era familjer, men ja. Det är inget jag kan tvärken ta här. Du kan inte tugga på en koppar, den är ju jätte... Nej. Jag stoppade in den i munnen så att den liksom snälla, ringlar snälla, in. Snälla Josef, kan inte du titta på mig när du pratar också så du inte bara tittar på Ylva hela tiden? Olle, för fan, det är ju bara så liv. Den fast det sög din jävla kuk. Mm. Ja. Ja, det gjorde de. Hur kan det kännas okej att de är där nere överhuvudtaget? Det fattar inte jag. Jag visste det! Tyvärr så känner jag faktiskt att jag inte vill köra vidare här från först. Jag har fått veta vem som har gjort det.